Hej! Jag har gjort massa videor där man blivit fel och sådär. Och det är ju att jag hade liksom inte lagt ut någon video på jättelänge så förlåt för det. Men jag tänkte att jag lägger ut en just nu. Tänkte bara så här, prata lite. Titta, här ser vi min telefon. Nej, men det har blivit fel och sen någonting, ja. Men ikväll har jag gjort 3 videor som har blivit fel. Först så kom fiskbilen.se. Nej, jag glömde hämta en sak som jag skulle visa en hal om idag. Nu. Sen så kom fiskbilen. Och så gjorde ni och sen så kom pappa. Det går bra för mig, känner jag. Ja, i alla fall. Idag har jag varit i skolan och sådär då. Och kolla. Nej, men ja, jag har varit i skolan idag och vi har fått grymt mycket läxor. Och så. Men jag tänkte att jag kunde göra en liten hal då. Jag och pappa, jag kan börja när jag var i stan med mina kompisar. Då köpte jag 2 ringar bara på glitter. Till en sån mun. Min kamera blir helt spunkig. Jag vill inte fokusera. Ni ser ju. Så lite glitter. Det är kanske inte. Sen köpte jag kaninöron. Och så, man ser inte ge mig, det är små myntor. Ja, ni ser. Så sen så liten så. Så den var söt. Sen, nu är inte det hallon, men jag köpte, eller min granne hade sån här, det man sätter på små pärlor. Det blir typ olika färger, vad coolt. I alla fall, nu, den vill inte fokusera, men så. Då säger det som små pärlor, men nu drog jag bort dem. För det var så jäkla jobbigt att ha dem. Så jag tog bort dem. Men så var jag och min pappa i Göteborg. Då finns det en affär som heter Kawaii. Det är typ en tecknad haj på, så så. Den är ascool, tycker jag då. Och då så köpte jag 2 grejer. Det är ganska dyrt. En tröja kostar 269. Det är ganska dyrt för en t-shirt där. Men nu köpte jag den tröjan som är i tvätten nu. Och ett Mario-halsband. Yeah! Så stå. Så. Jag köpte också bara knästrumpor. De har faktiskt använt röra, men ja. Så. Har randiga höga knästrumpor. Det går liksom. Så. Jo. Så. Sen, så idag. Gud. Så fick jag en mössa av pappa. Från Kraft. Han jobbar där. Då är det seger, nu vet. Så. Och okej. Jag passar inte i mössa. Jag ser helt puckad ut. Så får man Ja, nu ser jag ser inte riktigt klok ut. Ja, men den var la fin. Jag ser det. Nej, men vi får klippa bort den också. Den går nog att köpa för... Jag vet inte, men det är size 56. Så. Det var typ det. Gud så. Men tack för att ni tittade. Jag tror inte jag har något mer att säga. Faktiskt. Men jag funderar på om jag ska lägga ut en video när jag
rider. Och så, ja. Det var någonting ni skulle få göra också. Just en fråga till er, ni vet. Är giveaway olagligt? Bara, så jag funderar på om jag ska göra det. Så svaret är giveaway olagligt. Men vi hörs i någon annan dag. Och hej då!